Okej. God morgon. Vi hoppar rätt in i den här vloggen, den här dagen. Klockan är nämligen redan 10.43. Dock är den typ 7.43 hemma. Så jag har egentligen inte sovit så länge som det låter. Plus att jag somnade någon gång vid 3 igår för att jag var ju på redigerade. Och det var våran resedag. Varför ge ursäkt, man får fan sova länge som helst. Visst är de här solglasögonen det fulaste ni har sett. Alltså, jag försöker. Men de är så fucking fula. Jag ser ju sån här glasögon på varenda jävel på Instagram nu för tiden. Men, och det är snyggt på dem, visst. Men alltså på mig. Alltså nej, det ser ut som jag försöker få hårt. Det enda jag har gjort idag är att smörja in mig. Och vi har ju typ sovit över frukosten på tält också. Så vi får ta någon lite så här brunchgrej vid poolbaren. Men ja, jag hoppar på mig en sån här beach tunika. Dock säger mamma att det ser lite muligt ut. Och det gillar jag inte. Ja, inte fan är det sol i alla fall. Nu kan jag kolla himlen. It's fucking grey. Nämen! Ja. Linn Ahlborg X Naked! Hallå! Du har alltså den där som strandklänning. Ja, men jag var för att jag hade, de andra var för kall, tänkte jag. Den var jag för armar på. Och här är min. Den kanske skulle behövt en omgång med strykjärnet, men nästa gång. Nu beger vi oss ner till poolen i alla fall. Vi har satt oss här på en solsäng. Dock är det absolut ingen sol alls. Alltså det är helt enmulet. Och det var liksom det här vi trodde vi skulle slippa när vi bokade en Dubai-resa. För Dubai ska liksom vara så himla solsäkert. Och så bara blev det så här. Vi får hoppas att det bara är idag, men någon av jag och mamma har jävligt dålig karma. För det här ska liksom inte kunna hända. Men vi har i alla fall tagit in en meny och så ska vi beställa någon, ja det blir ju frukost, men lunch. Och sen tror jag typ att vi får göra något annat idag, för att sola lär ju inte hända utan sol liksom. Just nu lutar det mot att vi ska göra oss ordning mycket tidigare än tänkt och typ, inte vet jag, hoppa. Vad ska du äta? Någonting med räkor. Jag tänkte typ ta, det fanns någon sån här quesadillas. Mm. Man ska ta något med räkor som vanligt. Men alltså ser ni, det är liksom inte en glimt av solen, det är helt enmulet. Fy fan vad tråkigt. Jag har liksom 4 dagar till efter det här på mig att bli brun då. Ja, vi får hoppas att det blir bättre de andra dagarna bara. Okej, vi har alltså satt oss under tak nu för att det började regna. Min semester. Ja. Alltså förlåt om jag låter bitter, men jag hade inte räknat med att det skulle bli så här. Ja. Det blir säkert bättre. Jag har i alla fall beställt cheese and chicken quesadillas med sour cream och guacamole. Mamma tog någon slags marokkanskt tabbouleh. Hade någon räkor med räkor och sallad så här. Ja, luktar skit. Men nu ska vi käka det här och sen får vi se vad som händer. Vi kommer inte ligga kvar här i alla fall. Har det gott? Mm. Update time. Jag har duschat, sminkat mig och klätt på mig. Det var faktiskt bland det värsta jag gjort att duscha av helt nylagd solkräm. Som inte alls har fått göra sitt jobb. Ja, det var illa. Men jag ska sluta klaga nu. Jag är faktiskt glad att vi bara har kommit ifrån snön. Och som det ser ut på väderprognosen så ska det vara bra imorgon. Men this is my outfit. Tänk er en bränna på det här liksom. Kolla, jag har ett par till sådana här fulsnygga brillor. Mm. Alltså jag börjar typ halvt tycka om dem. Eller är jag helt fel ute? Förmodligen. Men som sagt, outfit. Vi har jättedåligt med helkroppsspeglar. De är liksom i garderoberna. Så det är lite halvknasigt ljus. Men. Jag har på mig en, vad fan, jumpsuit. Och samma vita sneakers jag hade igår. Så här ser ryggen ut också. Om ni ser. Ja. Wow. So tan girl. Mm.
Jag vet inte som jag sa vart vi ska, men vi är på väg till, vad heter det? Mall of Emirates. Och mamma har kopplat i sin Spotify-lista. Och sen mina lugna favoriter. Nej, men vi ska till ett köpcentrum nu för att det regnar. Halv sex ungefär. Vi har shoppat lite, inte så mycket. Jag har typ bara varit inne på Victoria's Secret. Men allt jag shoppar kommer jag självklart visa er. Men inte nu, för nu sitter vi och käkar på Cheesecake Factory. Och om ni har hängt med länge på min kanal så vet ni att det är en favoritrestaurang hos familjen Ahlborg. Vi upptäckte typ Cheesecake Factory i USA, tror jag. Men det är en kedja som finns typ överallt. Vi har gjort en fett konstig beställning. Vi har typ köpt in alltså flera smårätter som vi tänkte typ dela på. Okej, det här är maten. Alltså ljuset är så dåligt här, förlåt. Riktiga kontraster. Först har vi en avokado toast. Och den här ser så jäkla god ut. Alltså ni ser brödet, det är såhär, Och sen har jag lite så här ost, friterad ost typ. Ja, med så här marinara sås. Båda dricker Cola Zero. Och sen så till sist har vi fish tacos. Och det här har jag velat prova så länge och det ser så jäkla gott ut. Så nu ska vi smaka lite av allt, tänkte vi. I know we meant all good intentions. So pull me closer. Why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing. Så här kan det se ut på en liten photoshoot med mig och mamsen. Okej, nu är klockan alltså 20:57 och vi har varit i köpcentret typ hela dagen eftersom det var så dåligt. Eftersom det har varit så dåligt väder. Vi var som sagt i Mall of Emirates, Mall of the Emirates. Vilket är typ det näst största köpcentret här i Dubai. Det största är ju Dubai Mall. Det är världens största köpcenter om jag inte misstar mig. Men jag kommer ihåg att vi sa det när vi var här förra gången att vi föredrar nästan Emirates för att Dubai är typ för stort. Alltså man hittar ju liksom ingenstans, det gör man typ inte Emirates heller, men det är ändå lite mer greppbart. Men ja, den här dagen blev lite oklar, men jag tycker ändå att det har varit en bra dag. Jag har fått lite shopping gjord, allt är kul. Vi åt så god mat på Cheesecake Factory. Alltså om ni är där, ni måste prova avokado toast, alltså det var den godaste avokadon jag ätit i hela mitt liv, alltså det var som godis. Och då hatar jag liksom nyttiga grejer. Och så måste ni prova fish tacos sen också. Och de där friterade, alltså allt var gott. Okej, så här ser väderprognosen ut framöver. Som ni ser är det bara solar. Så vi hoppas att det här stämmer nu. Men det var allt för mig och mamma idag. Vi syns imorgon igen. Det gör vi. Okej. Bye.